skimrande hy. Akospottes. Din hy blir som ny. Akospottes. Huden blir len. Akospottes. Ja, otrolig låt, otrolig låt. Ja, tackar, tackar. Den ökade inte bara Ako Spotless försäljning med 2 miljoner %. Den hamnade även etta på Spotifys worldwide topplista. Nej, det var kul att vi kunde liksom pusha bort Shallow där från topplistan. Jag kommer ihåg att Lady Gaga, hon bara ringde mig bara... Vad sa hon för någonting? Nej, men det hon brukar säga så här. Vad är det? Jag har aldrig pratat med henne. Come on! Sa hon så? Förresten, varför är du här för? Och det vi vill nu är att du skriver en till hit till Ako Spotless. Främst för att kanske fira att Apotea 20% rabatt på Ako Spotless-serien just nu. Vet du vad? Jag har redan gjort låten. Mm-hmm. Ja, men det är ju perfekt. Kan jag få höra den nu, eller? Ja, du vill höra den nu? Ja. Ja, men absolut, det är inga problem. Vill du att jag ska rensa öron från öronvax? Nej. Nej, det är lugnt. Okej, då kör vi. Spotless. Ako, go, go, go. Tycks, eller vad tysk. Det var lite annorlunda kanske än vad jag hade tänkt. Jag tänkte lite mer Tysklands 90-tal tecken då scenen liksom. Jag tror att den kommer komma tillbaka kanske liksom. Absolut, jag förstår dig helt. Men om vi bara kanske har något alternativ, något lite gladare kanske. It's your lucky day, så att säga. Jag har nämligen gjort en till variant liksom på Ako Spotless jingle. Och den är lite gladare. En riktig sommardänga skulle man kunna kalla det. Ja, ska vi köra då? Då kör vi. En gång till. Är du säker på att du inte vill att jag ska rensa dina öron? Ja, nej, jag är helt säker på att det går supersnabbt. Ja. Då kör vi. Ako Spotless. Men vad? Vad gör du för någonting? Varför stänger du av? Det var ju det läskigaste jag någonsin hört. Vad är läskigt i den här låten? Musiken, soundet, allting. Okay. Ja men jo, ja men det kan jag ändå förstå. Ja. Kan du bara snälla. Ah! Nej. Vad gör? Jag har faktiskt en låt till som jag tror att du verkligen kommer gilla. Nej. Lägg av. Då kör vi låten då istället. 3 2 1 och ah! Sorry. Ako. Ako Spotless. 20% Apotea. Apotea. Ako Spotless. 20% på. Men lägg av. Vad? Den är experimentell. Ja. Det låter ju som skit. Ja, jag sa ju att den var experimentell. Men innan sa jag att jag verkligen skulle gilla den här låten. Jag ljög. Precis som du ljög om Lady Gaga. Hon ringde aldrig, eller hur? Nej, det ljög faktiskt inte. Hon ringde mig och hon sa... Det är sant. Varför kan du inte bara snälla göra en poppig jingle? Du kväver min kreativa anda. Jag är en fågel, jag måste få flyga fritt. Absolut, men nu är det så att jag betalar dig. Jag betalar dig för att göra den här låten. Så det är varken tid eller plats för dig att uttrycka din kreativa anda eller vad du nu ska göra. Okej då. Är det här du vill ha eller? Ako Spotless, skimrande. Ja. Ja, det är exakt det här. Det är exakt det här jag vill höra. Ja, bra. Var det så svårt? Nej. Vad är det här? Jag kunde inte hålla mig. Jag måste få flyga. Kidsen kommer älska det här. Herregud, det är Lady Gaga. Va? Hallå? Skimrande hy.